I mitt inre har jag en bild av mig själv som ishockeyspelare. Och det är den bilden som får mig att åka dit det finns is. När jag går ut på isen känner jag mig helt tidlös. Då är jag tillbaks där allt började. Isen är en plats och en tillvaro där jag blir mig själv. Mycket av min motivation i vardagen kommer från ishockeyn. Och samma gäller för spelare över hela världen. Många spelare får idag resa långt för att utöva det de älskar. Min förhoppning är att det ska byggas fler hallar så ishockeyn blir lokal och tillgänglig för alla.